Nej, det är det ju. Ja, tur. Nej. Era poängen med alla fiskhistorier är att man aldrig får fiska. Nej, alla släpper vid båten. Alla stora släpper alltid. Men det är en bättre historia, för då vet ingen hur stor den var. I wanna live, I wanna give. I've been a miner for a heart of gold. It's these expressions I never give that keep me searching for a heart of gold. And I'm getting old. Keep me searching for a heart of gold. Ja, jag började brottas när jag var 6 år gammal. Började som grekisk-romers brottare och jag har någon medalj där. 23 kilos klassen fick jag. Sen brottades jag till jag var 19 tror jag var. Då var jag mitt peak. Jag hade vunnit SM och var med i landslaget. Men sen gick min pappa som då var tränare för mig och min syster. Då gick han bort i cancer, så ja, jag hittade inget sug i själva brottningen längre. Så jag sökte mig till något nytt och hittade då shootfighting. Så det var väldigt roligt, man hittade det där suget igen. Och sen på den biten här. Här! Okej, så tänk verkligen att det är fram som ni ska först, sen. There's a fire burning in my heart. And it's bringing me out of the dark. Finally, I can see it crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay your ship bare. See how I will leave with every part of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire burning in my heart, reaching a fevered pitch, and it's bringing me out of the dark. Han har varit med sen match 2 egentligen. Han har coachat mig väldigt många matcher. Så han vet vad jag kan eftersom han tränar med mig varje dag. Man vill ha någon som man kan luta sig tillbaka mot och ja, lita på. Vi börjar bara guard. Bara guard. Okej? Okay? Passera, så går vi tillbaka. Kör vi. Kom igen. Fördelarna för honom att vara här tror jag att han trivs bra i Umeå. Han, alltså, för att hålla på med en idrott och hålla på med någonting som tar så pass mycket tid så krävs att man trivs i sitt liv. Och man trivs med det man gör. Och jag tror vi har fördelar med det, på det sättet vi tränar också. På hur att vi är därifrån vi är. Och vi måste liksom ta vara på alla resurser vi har. Vi kan inte liksom, vi har inte 10 man som man kan sparas med. Vi har några stycken och vi får ta in folk. Då får man använda resurserna bättre. Det är jättetråkigt att han slutade, men om man kan säga det individuellt, alltså det var bättre för mig tror jag, nu i efterhand. För nu kan ju han stå på sidan och hålla, ja, coacha mer och ge tips och stå på sidan av och hjälpa till att träna. Så för mig blev det ju jättebra. Eller? Det är svårt att hitta ett jobb där man vill vara ledig så mycket som möjligt. Alltså jag jobbar ju bara för att få pengarna att klara månaden. Jag jobbar ju för att kunna träna. Och det är inte alla arbetsgivare som vill ha en sån. De flesta vill ju ha en som jobbar heltid och ja, brinner för sitt jobb. Jag har haft turen att hitta rätt då. Och det är inte så jättelätt, för det finns inte jättemycket jobb heller. Jag har ju varit lite grann och jag har ju tänkt i de barnen också att man kanske måste ta och flytta för att bli en bättre fighter. Men samtidigt så har jag allting här. Jag trivs så bra och man ska trivas med livet också. Så jag ska köra på och göra det bästa av situationen.
Och någonting bra gör vi ju, annars skulle vi inte vara där vi är. Så här, det här är det bästa som finns. Året runt. Så bara kavlar man ner när det är varmt. Det är så jävla skönt. Jävla massa film alltså. Ja, jag tyckte det är optimalt att vara idrottare i en lite mindre stad än i en stor stad. Det är lättare att få tiden att gå ihop liksom. Man får ihop övriga livet. Oavsett om hur mycket man idrottar så måste man ju få ihop livet och få det att funka med allt runt omkring. Och det är lättare i en mindre stad. Man får liksom mer utrymme för annat som man tycker är kul. Ja, 10 minuter med cykel så tar det väl över hela stan liksom. Jävlar! Alltså de roligaste historierna är ju de fiskarna man inte får. Men jag får ju ganska mycket fisk. Alltså jag får upp ganska mycket fisk. Så för mig är det liksom mer, det blir mer sanningar liksom. Men den här med nålen då? Berätta det. Ja. Får man en sån där stor fisk så om man fotar den och sådär, då kan man skicka in den till ett register som heter Storfiskregistret. Och då får man en nål. Men ibland vill man ju vara lite ödmjuk och när man sitter så här i båten med, för Ante eller Stefan har ju ingen sån här nål. Nej. Så då vill man ju vara lite ödmjuk, så brukar jag inte försöka, jag brukar försöka inte ta på när vi fiskar så. Det blir lite dålig stämning i båten. Du tar alltid av dig jackan. Men ibland tar jag på mig den när jag känner att jag behöver det. Speciellt när man har tagit upp fisk, när, liksom de, när vi sitter här och de är fisklösa. Då är det, ja, det känns lite fel att ta på sig den. Det här har Stig och Tor åt huvudet också. Ja. Det här med nålen. Ja, någonting hände. Ja, någonting hände sen han fick nålen. Det är action i båten idag. Ja. Ni förstår varför det är jag som har en nål och inte de här. Stefan! Det har en stig alltså! Nu kör vi, kom igen! Sista nu! Ni sekunder! Man vet vad man kan och man fick inte visa upp allting nu i senaste match. Och då vill man ju bara dit igen. Man skulle vilja ha gått in månaden efter om det var det så. Men så det skulle bli riktigt skönt att få komma ut och verkligen köra en gång till. Så snurrar min jord igen. Radion spelar vår sång. Stockholm ligger röde och världen håller an. Fast den förra jag fick måste vara större, eller? Ja, den var större. Sådär. Ska vi låtsas att det var Ante som fick den här, eller? Bara för att det skulle bli bättre... Bättre TV. Bättre TV.